God morgon och välkomna till Laos. Och vad ska vi göra i denna videon, tror du? Ni har redan sett och käkat svensk husmanskost, köttbullar. Men i denna videon så ska vi faktiskt, vad ska vi göra? Vi ska åka moppe igen, eller skoter. Jag hittar en skoter för 75 spänn typ. Och här har vi den. Det är nog den finaste jag åkt på hela resan. Här har vi den, skönheten. Vi ska besöka ett vattenfall. Vi måste börja tanka. Så vi har lite bensin i den här lilla mackaffären. Så tankning är det första på programmet. Tycker du hur mycket? Ja. Ja, fulltankad för 50 spänn. Vi vet dock inte hur mycket det var kvar från början, men nu kör vi. Titt ut. Ja, då har vi stannat första stoppet och det blir ice green tea. Det blir gött. Det blir gött. Oj, oj, oj. Ja, då har vi lämnat moppen, eller skotern, och är på väg till vattenfallet, men det ser sjukt molnigt ut. Och det börjar dugga lite. Även ska man ska till vattenfall och bada. Det kanske inte gör något regnar, men har ju inte så mycket vattentäta grejer. Har ju som en mobil, GoPro:n är tjej vattentät. Men mobilen, går den åt helvete, vad fan gör jag då? Ja, köpa en ny. Kanske. Men i alla fall, nu kör vi vattenfall. Se vad det kostar. Ingen aning. Då ska vi gå in, eller ska vi köpa en biljett, och biljetten kostar ungefär 30 kronor, eller 60 000 kip, och jag har räknat ut att det är hälften ungefär, alltså
Men så 60 så är det ungefär 30 kronor. Ja, och sen hälften brukar jag räkna. Alltså inte 1000, inte hälften 1000, men de två första siffrorna. Så 60 blir 30 i svenska pengar, tänker jag. One person. You can go through this door as well. Here's some information for the butterfly park. Okay. It's very beautiful to add into your day. Hundreds of butterflies. Oh, perfect. Thank you. Yeah, enjoy. Passar lite bättre att ha lite mot nu när det regnar. Så ja, hitta första bästa lunchen jag vet. Så det går bra. Jag har redan beställt och jag ska käka limejuice, eller ska dricka i limejuice. Och sen någon ingefära biff eller något liknande med ris. Vi får se vad det blir. Ja, det blir bra. Gött att det finns bra restauranger här i närheten. Maten avklarad och till den här solen kanske tittar fram nu. Det var väldigt bra timing. Ja, man kom precis hit när det började regna. Och hittar man ett lunchställe. Kostar bara 45 spänn ungefär. Min mat. En stor lime-dryck. Och en riktig god ris och biffrätt. Ja, men nu kör vi Vattenfall då. Mot Vattenfall. Då har vi nått Vattenfallet, men nu ska vi gå upp en massa trappor. Här har vi Vattenfallet som vi har letat efter idag. Och första uppdraget avklarat. Kanske egentligen andra, vi har checkat lunch också. Nu ska vi gå upp de här trapporna här. Mm. Thank you.
vatten där. För 15 kronor så får man en vatten eller läsk. Så nu går vi upp här och kollar vad vi... Nu kommer vi få se vattenfallet på riktigt, tror jag. Får man se den rätta vyn av vattenfallet. Så häng med upp till the view. Hello. Can I have one Coca-Cola? Or Pepsi? Coca-Cola? Yeah. Oh, no, it's about the bomb. Okay. Ah, okay. Thank you. Hello. Hello. Thank you. Thank you. Jag trodde att man skulle få se vattenfallet därifrån. Jag trodde det var det som var hela grejen. Men man ser faktiskt inte vattenfallet härifrån. Jag tror någonstans. Men det är en zipline här som inte är öppen. Jag vet inte om det ska vara en zipline eller om det har varit. Eller om det är planer på att bygga en zipline. Men här har vi zipline. Då blir det bara ett god zipline här, tror jag. Ganska god djungel. Men vi ser inte vattenfallet. Vad ska vi göra då? Jag vet vad vi ska göra. Jag vet vad vi ska göra. Vi ska bege oss till en Buffalo Farm och äta glass. Och kanske, ja, äta glass. Äta Buffalo mjölkglass. Då har vi kommit till Buffalo bondgården. Och man kan ju ta en tur här. Men det tänker jag inte göra. Jag tänker bara här för glassen. Apple pie glass. Mm. Ja, vi äter väl upp den. Så drar vi mot stan igen. Mm. Den var god. Den var väldigt god. I can take this one. Okay. Ja, men hallå, det har blivit kväll och jag har inte skaffat mig en hederlig, vad tror ni,
kanelbulle. Jag börjar vloggen med köttbullar och potatismos och avslutar med en kanelbulle. Man kan nästan tro att jag är hemma i Sverige. Väldigt god kanelbulle. Jag har ju gjort faktiskt en duell nästan. Back in the days. För, ja, innan jul i år. Kanelbullens kampen tror jag den heter något. Mellan Göteborg och Stockholm. Den här kanelbullen är med nästan. Den klassar nog den i Stockholm som man. Den här var riktigt god. En fransk bageri här i Laos. Mm. Men jag avslutar den här vloggen med en kanelbulle som sagt. Och i nästa video då åker vi ett bullet train här i Laos. Så det får ni inte missa. Så till nästa gång. Ha det bra. Hej då.